Här har jag en NTC-termistor, alltså en temperaturkänslig resistor egentligen, som har en negativ temperaturkoefficient. Och nu ska vi se vad som händer. Nu har vi den i rumstemperatur här och nu visar resistansen ungefär 10 kilo ohm. Nu när jag värmer den här termistorn så ser ni att resistansen sjunker. Nu är den på 8,9, 8,8 och så vidare. Och ju varmare den här termistorn blir, ju mindre resistans får den. Eller tvärtom, när det blir kallare så stiger resistansen. Så nu stiger den här temperaturen till rumstemperatur tillbaka och då går den tillbaka till ungefär 10 kilo ohm. Och ska vi ha någon kallare punkt, till exempel glas kallt vatten, så ska vi få ännu högre resistansvärde. Nu har jag bytt ut R2 mot ett 10 kilo ohms motstånd och så har vi NTC-termistorn där på R1s plats och nu har det ju då vid rumstemperatur ungefär samma resistans. Det kan man kanske tänka på, men det är inte så viktigt. Det här kan också vara 28 kilo ohm eller 12 kilo ohm. Det spelar inte så stor roll egentligen. Men man kan, det kanske inte är bra att ha en väldigt låg resistans, typ 10-100 ohm eller så här, utan samma storleksordning. Och så här kopplar då spänning på samma sätt, så att här har vi plus 3,2 volt, här har vi jordpunkt 0 volt. Nu fungerar den här NTC-termistorn så att resistansen sjunker när temperaturen stiger. Så här ser man det på en graf. Och nu såg vi då från den här spänningsdelaren tidigare att när resistansen på termistorn sjunker så betyder det som sagt att temperaturen stiger och när resistansen sjunker här så stiger spänningen över R2. Med andra ord, när temperaturen stiger så får vi en högre spänning in på P0 på microbit. Så där, nu har jag kopplat in då en voltmeter över det här 10 kilo ohms motståndet. Och här har vi vår NTC-termistor och nu ska jag värma den lite, vilket betyder att resistansen minskar. Och då ser ni att spänningen över R2 stiger. Så när temperaturen stiger så stiger spänningen över R2. Och det är det som är det viktiga. Och sen när den kyls av igen så sjunker spänningen över R2.